höger från krematorerna. Och så tar vi tre steg framåt. Damer och herrar, på femte plats med 25 poäng, nummer 88, Rima Malmvärn! På fjärde plats med 17 poäng, nummer 91, Manja Svensson! På tredje plats med 17 poäng, nummer 87, Boel Höglund. Och mina damer och herrar, på andra plats med 12 poäng, nummer 89, Gitt Hjulström. Och mina damer och herrar, vi har en vinnare i Bikini Fitness Veteran plus 45 med 5 poäng. Nummer 90, Camilla Gennel, Rosén! Trean var kvar ett tag för lite bilder. Då sparar vi ettan kvar på scen och tackar övriga. En applåd för vår vinnare. Camilla, riktigt bra jobbat. Hur känns det här? Alltså det här känns så jävla gött. För första gången så tror jag faktiskt att det finns plus 45 i Sverige. Och jag tog den. Jättegrymt jobbat. Är det någon du vill tacka? Jag vill tacka Strongbyfitness, mitt härliga team, och Håkan.
Härligt! En stor applåd igen och vi ses igen på overvalen. Camilla Gennel Rosén.